jag ska åka tillbaka hem till Göteborg. Och sen så ska jag åka hem och lägga mig och det ska bli så skönt. Jag är så galet trött just nu känner jag, så att det, ja, det har varit en lång dag och jag började 2:15 och slutar 00:15, så att ja, 10 timmar i alla fall. Men det blir lite tungt ändå sen på kvällen. Men ja, så att det är väl det. Och imorgon så jobbar jag 2:45 till 10:45 tror jag var. Mm. Så att det blir väl rätt bra. Men ja, det är lite så här det ser ut på järnvägen. Det är lite allt möjligt. Och idag har jag åkt till Kungsbacka, Vänersborg. Och sen åkte jag en sväng till Älvängen. Och så nu Vänersborg igen då. Så det är lite fram och tillbaka. Imorgon tror jag åker lite Alingsås och Vänersborg och sånt där. Så att det är lite allt som finns. Däremot så har jag ju slarvat bort min plånbok, så att den är ju i Skövde. Och dit har jag inte fått någon tur, så att jag får väl åka dit privat eller någonting någon dag och hämta upp den. Ja, jag får se hur jag gör. Men ja, det var allt från mig. Så fortsätt checka. Det kommer säkert ännu mer någon annan dag. Hej hej!